Startbilen rullar, då är det klart för start. Lopp 5, V5, 4. Här startar inte nummer 6. De har 100 meter kvar till start. Där släpper bilen i vägfältet, bilen sig fast i vingen, gör 2 Bastian Boom, ännu längre ut kommer 4 Applejack Miles. Vi har Bastian Boom främst, utvändigt 4 Applejack Mile, ner i rygg på ledaren 5 Carbon Crystal. Vi har fram i spåren från bakspår 11 Google Sisu. Där finns i andra spår också nummer 11 10 Bone Hard Flash. Då var det ett galopp i kön för 9 Knife Town Hall. Vi har där också diskvalificerad nummer 9, Knife Town Hall, Rickarden Skoglund. Tredje paret invändigt hittar vi nummer 1, Jalna Boko, 500 meter, 2 Bastian Boom, öppnar om på 14,2. Vi snokar lite längre ner i fältet, där hittar vi med 8 Filippa på innerspår. Vi har där också i ett andra spår Bonehard Flash bakom honom, 7 Don't Be Weak. Avslutar i ett andra spår, det gör nummer 12, Bang Boomerang. Fram i spåren provar då nummer 10, Bonehard Flash, tar sig snabbt fram i spåren. Fortfarande utvändigt ledaren 11, Google Sisu, Bastian Boom främst. Galopper i andra paret utvändigt för nummer 4, Applejack Mile. Dit kommer Bonehard Flash ner, verkar inte vilja ha den ryggen. Gå fram då 10,000 meter på 16,3. Då backar han igen, Petter Lummer ner bakom 11 Google Season. När vi går ut på slutvarvet så har vi Bastian Boom främst. Vi har Google Sisu, Bonehard Flash i rygg på ledaren. Finns Carbon Crystal, tredje invändigt. Jalna Boko i dennes rygg. Filippa Am, vi har också Baron Etoal. Avslutar det gör Applejack Mile. Vi har där också Bang Boomerang tillsammans med Don't Be Weak. Strax har vi avverkat 1500 med Bastian Boom, Google Sisu där framme. 15,9 ligger tempot på när vi nu strax ska in i slutsvängen. Vi har Bonehard Flash i andra paret utvändigt i rygg på ledaren Carbon Crystal. Ut i tredje spår då nummer 7, Don't Be Weak, drar med sig Bang Boomerang. Fram där mellan hästar Filippa Am, vi är i mitten av slutsvängen. Det är ett väl samlat fält vi har nu i rygg på ledaren nummer 1, Jalna Boko. Då har vi dem strax in på upploppet, grepp i andra spår, Google Sisu. Letar lucka där bakom, det gör Carbon Crystal, får nu fritt spelutrymme. Vi har Google Sisu, Carbon Crystal. Långt ut kommer 7, Don't Be Weak, Google Sisu, Carbon Crystal, Don't Be Weak. Det ordnar till den sista biten, men vi har mitt i banan 5, Carbon Crystal, Hapakangas.